Vi börjar med att konstatera att en av Sveriges absolut största textförfattare, Kenneth Gärdestad, har avlidit. Igår så kom beskedet att han har gått bort och han var bara 69 år gammal. Det här är mannen bakom Ted Gärdestads låtskatt och jag tror nog inte att någon skulle slå mig på fingrarna om jag säger att det här är en del av Sveriges folksjäl. Eller vad säger ni tjejer? Anna Brolin och Malin Collin, välkomna. Tack. Tack. Definitivt. Mm. Och han har ju verkligen befunnit sig i skuggan av sin bror fastän han har skrivit nästan alla låttexterna som du sa. Men det som varit lite fint någonstans är att han har fått någon upprättelse de senaste åren. Han men jag tycker också det. Ja, han har fått hederspriset här på Grammis för mindre än en månad sedan. Mm. Och han har fått Evert Taube-priset och andra hedersomnämnanden. Mm. Och att han fick vara med Så mycket bättre här i TV4 för snart 2 år sedan också. Drog väl igång lite där kring filmen och allting. Ja. Ja, det var han mer än väl värd såklart.